Jag är på plats på Järntorget i Göteborg idag. Jag åker nämligen spårvagn för att se hur varmt är det egentligen idag. I skuggan är det ungefär 24 grader idag och det här är bara början på den extrema värmeböljan som sveper in längs västkusten nu inom de närmsta dagarna. Och 24 grader i skuggan och då var det 33 grader i den spårvagnen som jag hoppade av från alldeles precis. Men min resa den fortsätter för jag vill nämligen också ta reda på hur mycket orkar göteborgarna med det här när de ska åka sin kollektivtrafik? Ja, det lider jag. Absolut. Det kan ju vara någon luftkonditionering eller någonting på dem, kan man ju tycka. Ja. Är det så att du undviker att åka vagn när det är så här varmt? Ja, ibland har jag faktiskt gjort det. Det är sant. Cyklar eller går eller något. Jag vet inte, men man känner ju ändå att det är lite svårt att andas. Att det liksom, luftkvaliteten är ju inte den bästa när det är liksom så varmt. Och det är inte så bra cirkulation heller, men jag har inte så stora problem av det, utan det är mer att skulle man åka en längre sträcka när det är så varmt, då är det ju en annan sak. Men 5-10 minuter, det är inga direkta problem. Då hoppade jag precis av vid Brunnsparken i Göteborg och här var nästan 35 grader på spårvagnen på väg hit. När det blir över 25 grader och som nu då när det blir populärt med kollektivtrafiken så har man ju sett en väsentlig skillnad av det. Det är mycket folk helt enkelt va. Och det ger ju kroppsvärme och då kan det kännas lite jobbigt på eftermiddagarna. Och då kan man vara lite orolig om det kommer en gammal vagn och inte en ny. För det är väldigt skillnad på dem. Alltså den nya filtrerar luften på ett annat sätt och de klarar, det är de enda som klarar en fullsatt vagn.